diska nu med diskmedel för att jag har massa disk här. Så jag ska börja med att ta disken. Så sprutar jag på lite diskmedel så här. Så sätter jag på kranen. Vafan, det kommer ju inte vatten nu! Ja, den är ju lite roligare om han är två. Vad gör jag nu? Rörmokare? Ja, jag kan ringa rörmokaren. Fan, vilket lågt nummer de har. Ja, hallå? Det är Börjesson & Company i rörmokarföretaget som jag har försökt ringa nu på det här jävligt långa numret, ska ni veta. Men det är ljus snart, så jag är glad ändå. Ibland så där så satte de andra mig i den lilla. Och så min syster brukar göra det. Jag tror hon försökte vara snäll. Sen gick hon därifrån. Hon glömde mig nog bara. Skulle behöva få mina rör muckade. Nu gärna, jättesnart. Hon sa alltid till mamma som ursäkt att hon glömde mig. Att hon inte tänkte på det för mig eller så. Fast jag vet alltid mamma märkte att jag var borta heller. Ja, jag bor på den här gatan Börjesson. Nej, inte Börjesson heter ni. Är det fortfarande förkyld? Mm. Fan heter min väg. Härliga minnen den här platsen. Björkvägen 23 menar jag, just det, i Västerås. Ja, kan ni komma dit? Okej. Hej hej! God jul också! Skån. Vad ska du göra när du kommer hem? Jag vet inte. Läsa kanske? Du måste ha sån här lura på dig när du är mitt ut. Av med den. Jul snart ju. Härligt. Eller kanske en julförberedelse. Det börjar ju lacka lite mot jul nu. Fast jag brukar vänta ett tag med det. Tycker det är lite för tidigt. Ska du dansa sen då, Nocke? Nej. Nej. Är du bra eller? Ja. Jag älskar ju, men jag tror säkert, jag vet inte vad jag har inte sagt innan, men... Jag gör det, gör du med va, Nocke? Jag älskar julen. Nej, jag hatar julen. Nej. Nej, du skojar. Jag hatar julen. Fan, säg! Jag hatar julen, sa jag. Skojar du med mig nu? Fan, inte gulligt här. Skojar du med mig? Skämtar du med mig då, Nocke? Jag hatar julen, har jag sagt. Gå ut, stick härifrån. Stick, jävla svin. Fan, han tog min luva också ju. Nej, nu får jag ringa på oss idag. Jävla vilket fan långt nummer de har. Hej! Jag är så fan klagad på en av mina rörmokare. Dan-Åke. Dan... Är det chefen det? Han kom hit och så var jätte... jätteotrevlig och... Hallå? Han dog telefonjäveln också, fan! Jag klarar inte av det här längre! Kan jag inte diska, ska jag göra det då? Har du provat? Provat vad? Jag såg att innan du satte inte på kranen innan. Du bara flyttade på stången. Ja. Du ska lyfta på den. Då är det löst.